ska vi titta till Hördalen. Här finns ekar som är uppemot 600-700 år gamla. Den här vackra dalgången hittar man strax sydost om Särö. Parkera kan man göra här vid Kungsbacka golfklubb. På de här gröna gräsytorna betar inga får. Men om någon ändå skulle ropa det så bör man nog kanske se upp åt. Direkt norr om dammen ni ser och klubbhuset finns en entré in i naturreservatet. Nu ska jag visa kartan på tavlan där borta och hur jag gick. Genom dalen bort till västra entrén och så tillbaka igen. En helt underbar promenad på, ja, säg 1,5 kilometer kanske. Ja, det här är ingen modeuppvisning för luffare. Det är filmscener från 6 olika tillfällen. Hördalen blev skyddad som naturreservat redan 1971. Ägare och förvaltare är Västkuststiftelsen. Det dominerande träslaget här inne i Hördalen är ek. Och de äldsta ekbjässarna har kunnat utveckla sina vackra och magnifika kronor när dalen förr i tiden användes som slåtteräng och betesmark och då var mer öppen. Som ni kanske hör i vissa scener så är det ett rikt fågelliv här inne med många arter. Men det var ingen fågel som ville ställa upp på bild. Även Hördalens flora är rik. Här når solljus ner till marken i den ganska glesa skogen. Så besöker man Hördalen om våren så hittar man blåsippa, gullviva, skogsspingel och liljekonvalj. Och se här, den här stupade eken stod upp när jag far var här 2011. Då såg det ut så här. Det har lagts ner ett stort arbete på sådana här spångar, vilket är bra då det är blött. Här hade jag kommit fram till den västra entrén. Här får man en liten vy över Brandshultsviken. Och som ni ser, det blåste. Vill man gå lite extra så kan man följa grusvägen till höger. Kanske få uppleva fårskallar. Men vi tar oss tillbaka in i skogen igen.
Vid de första besöken här i maj så var det gott om vatten i Alkärret. Nu är det dags för slutorden. Det här, det är ingen lång promenad, men oj vad vackert och rogivande det är här i Hördalen.